Hej hörni, nu ska ni få hänga på när vi kör igång med ett av mina absoluta drömprojekt. En Toyota Land Cruiser HJ60 från 88 som kommer få en total overhaul. Den kommer gå från, det här är ytterligare ett ladufynd, den kommer gå från riktigt skruttig till riktigt fin. Det började ju egentligen för över ett år sedan då jag köpte den. Då var vi ute och hade den stått väldigt länge. Det är en gammal jaktbil som har stått, nu minns jag inte, den har stått i alla fall 10 år, kanske 15-20 år också, jag vet inte. Men det finns en hel del att göra på den om man säger så. Men kruxet är att hitta en sån här bil som är fräsch, så blir det, ja, för det första ska man göra det, för det andra så blir det liksom väldigt dyrt. Och jag vill ju göra min egen grej av den här. Alltså det ska vara liksom en custom, det ska inte vara en fin originalbil, utan det ska vara en så här overlanding Expedition, Arctic Clean Expedition Car typ. För utöver en Porsche 911 så ligger liksom mitt hjärta, det ligger hos så här semi-obskyra japanska bilar. Och där är ju HJ60 en av dem. Det är inte bara jag som gillar den karossen är ju otroligt. Det är en av de absolut vackraste, speciellt bruksbilar som finns. Liksom hur bilen är byggd, den är liksom baktung, den är estetisk, den ser ut lite grann som en radiostyrd bil kan man säga. Så det är någon form av nostalgisk grej. Jag kan inte minnas när det började, när jag liksom fastnade för den här modellen, men det är nog sedan jag var liten tror jag. I vilket sammanhang det vet jag inte. Men och så sitter man och bläddrar på Instagram och tittar på de här rest- och mod-kärrorna, så blir man ju liksom knäsvag. Corsetti Cruisers kan ni kolla på Instagram. De pysslar ju bara med att renovera gamla Land Cruisers. Så det är ju en stor förebild. Och det är väl också målbilden skulle jag vilja säga. Så ni får hänga på nu när vi hämtar den här bilen. Då ska vi alltså ta 2 stycken batterier med oss. För att det är 2 batterier, 24 volt system i Toyotan. Åka upp till Gustav på VCLS och hämta den. Och sen ska vi ta och tvätta av rammen också innan vi åker, för den är riktigt skitig. Pollen. Dagen till ära så har det är alltså Sveriges nationaldag, och vi har fått in Funky, en ny uppdaterad variant som är gul, luktar banan och är grymt nice. Nu blir det här bara en supersnabb spolning, då är det här en perfekt produkt. Den löser organisk smuts, pollen och sånt. Skitrolig att tvätta med. Bara lägg på, spola av. Klart. Med vissa högtryckstvättar får man blanda med vatten, andra kör man koncentrerat. Vi brukar köra koncentrerat och så får man späda med lansen så att säga. Ja, nu börjar vi alltså närma oss VCLS och spänningen är olidlig. Nu var det faktiskt ganska länge sedan jag kollade på bilen. Jag vet ju att det finns saker att göra på den. Den är inte mint condition, om man säger så. Men den har ju den verkligen. Det här är någon bild som vi får klippa in. Vi kommer visa målbilden sen, så kommer ni förstå precis vad jag menar. Och ni som inte gör det har ju något seriöst problem, skulle jag vilja säga. Här kommer glassbilen också. Fick du ett sug och bara typ följa efter? Ja, jag åkte ju en mjukglass, en Sunday, Cola Sunday, men jag tog ju inte en dubbel, vad heter det? Du lurar mig. Jag tog inte en, vad heter de? Double taster. Ja precis, jag tog inte dubbel, så att jag klarar mig ganska bra. Jag skulle kunna äta en glass till. Du däremot, jag håller på spyr, som får en dubbel taster plus en McFlurry. Du borde vara mätt. Ja, nu ska vi se här. Här är det öppet, tror jag, va? Ja, det är det. Eller? Jo, fan, det är helt öppet. Undrar om det är så pass fantastiskt bra att det är någon som är här till och med. Hade ju varit riktigt magiskt. Här står den i alla fall. Finns förbättringspotential, absolut. Men den är ju sjukt nice. Den är en sån här high top också, så att den har högt tak. Vilket, jag tror att det var standard på de här i Sverige, men det är definitivt inte standard i världen.
Fan, vilken grotesk bil. Den är ju sjukt nice. Vi ska backa ut den så får man se den från sidan liksom. Man får se lite proportions och grejer. Men sen så det är som jag säger, det måste ju på stora hjul. Jag har ju 33 tums hjul som ligger på firman som vi kanske kan slänga på bara för att visa lite grann hur den, ja, det kommer bli direkt lyft där. Den är höjd 2,5 tum också så att det gör ju sitt. Men man måste ut liksom med däcken lite grann och man måste få en liten annan. Nu kommer Martin. Ja, jag tänker inte förklara mig för er. Det är bara så det är. Det är nice. Ja, men här är den. Som jag sa så finns det ju förbättringspotential. Alltså det är lite lacksläpp, kanske lite rost. Kanske kommer behövas en hel del ny plåt innan den är färdig. Men i grunden så, ja, riktigt nice bil. Här var det halvöppet i alla fall. Så. Har du sett någonting så vackert? Det har du inte. Nej. Nej, det är inte mållös. du eller Martin. Men den är ju nice. På riktigt. Däremot så tror jag att jag vill göra som på CT-an, att jag vill måla motorrummet mattsvart på den. För det är ju väldigt praktiskt om man ska hålla på och skruva och dona. Så är det mattsvart så syns det inte om man sätter... Har du liksom en nylackad, alltså i samma färg som bilen, så sätter du typ en oljetumme på lacken så blir den ju skitig liksom. Och här har vi ett batteri. Och sen där har vi ett batteri. Och det är det som är lurigt, för jag tror att den här behöver 2 batterier för att starta. Vad tycker du om bilen? Stör du någonting nu? Vad tycker du om bilen? Vad gör du någonting? Du gjorde alltså det. Den här kostar typ 1000 spänn eller mer. Så att typ en av få grejer som vi faktiskt ska spara på. Sorry. Nu ska vi se här då. Skitat nu. Nu har jag ingen nyckel. Förutom den här som är fel nyckel. Jag har ingen stret här i alla fall. Ja, Så den är mycket vet skitig. Oj, här har du en liten... Ja, det är nog lite älgblod. Det är ganska mycket älgblod i hela bilen kan jag säga. Jag tror att de typ har slängt in älgar bak och kört med. Det här är riktigt nice kärra. I hål på bromsen, där kommer bromsservo bara spricka och separera. Det kommer gå bra. Ja, det här kommer bra. Det tror jag på. Nej. Jo. Nej. Jag tror han tänkte köra den i alla fall. Ja, kul. Det blir bra. Om man inte har någon nyckel får man byta träningslås. Jag måste googla hur man gör. Very nice. Old one. New one. Nu ska vi se här då. Så, nu måste man kanske trycka ner den där. Den ska väl vara på samma läge där. Så. Blir det en skillnad. Där ska den ligga. Så jäkla nice. Men varför kan jag inte... Så. Jag är för att kunna stänga av den. Precis. Sweet! Det blir väldigt bra det här, Robban. Det är mycket damm och mycket smuts. Har du sett däcket där bak eller? Vilket däck? Det där? Ja. Ja, det är nice. Sjukaste Det är nice. Onyx-däcket. Ja, det är faktiskt så att när jag någon gång... Ja, det här kan vi göra rent sen. Jag kanske inte behöver skruva fast dem. Nu är den här besiktningsklar va? Ja, det skulle jag väl säga. Vad är det som är Ja, den bytt är- på den hittills? Alla bromsarna är ju helt uppdaterade. Allt, alltså... trummor bak... Eller trummorna bak är inte bytta. De var typ nybytta. Och sen så är det inkromet. Och sen så är det ju... Vet inte om det är bytt, men det nya... Alltså allt fram. Kan vara så att skivorna inte är bytt. För när vi skulle byta bromsar fram, då läckte det i packboxarna på diffen eller klump eller framaxeln. Så då började man byta dem, men då så var framaxeln sliten. Så då är det ju typ så här upgrade kit som är insatt där. Och sen är det ett höjningskit på den. Oldman Emu någonting höjningskit. Och jag har ingen skruvmejsel så att jag kan inte skruva fast dem här i alla fall. Så det är lite grann som är gjort. Och sen så är den ju lastbilsreggad. Så jag tror att kanske att vi behöver reggbesikta om den. Men det är en lite grann en senare fråga. Nu ska vi ha hem bilen. Så. Nu bara skruva åt. Om jag hittade skiffan någonstans. Det är kul att vi står bredvid en bilverkstad. Det är stängt idag. Bra jobb ni gjorde grabbar. Ja, det är
Jag tror inte att du har någon kontakt alls på pluspolen här. Nu ska vi se här om man kommer smälla. Får vi se då. Tror du på det? Nej. Vi har någon form av stret i alla fall. Någon form av stret. Nej. Det var inte mäktigt där. Du har ju ingen ström alls. Alltså, knappt. Nu lät han ju piggare. Men du, vänta nu. Ska det sitta på plus då eller på minus? Ja, på riktigt. Jag sätter plus på plus. Hur fan stänger du skiten alltså? De är fräsigt till. Tror inte på det här. Vad är det som är problemet då, Martin? Gammal bil. Lite stret. Och så är det ju en gäng här som försöker assistera. Men vi vet ju hur det är med jänkarna. Det hjälper sällan till. Märker du om det liksom lyser starkare eller om du får mer effekt? Stendö. Ingenting som... Nej. Jag tror att vi får ge upp, ja, faktiskt. Det är ju som sagt National Day idag. Och vi har inga batterier. Det man skulle kunna göra bara för att... Det är ändå också. Det är ju så där det ska vara. Men du, alltså nu blir det ju... Ska det vara plus på båda och minus på minus? Men det är ju ingen ström i bilen, i bilen. Nej. Så de kommer in och inte lyckas få någonting. Nej, men däremot, jo men om du sätter dem här så borde det gå... Då borde ju strömmen gå in i bilen i alla fall, tänker jag. Kan jag hoppas. Folk som använder såna här, släng dem. Det är sånt jäkla skit. De går sönder varannan vecka. Ingen tycker att du är cool. Och du kommer aldrig behöva dem. Släng dem. Jävlar Martin! Jävlar! Lättare än så var det inte! Ja, men... Frågan om man kommer hem med den där bara. De är jävligt nice. Faktiskt. Howdy folks! Det här känns ju bättre än en Rammen. Men nu gäller det inte för kärringstopp. Nej! Då blir det jobbigt på E14. Ja, det blir inte E14 på den här kan jag säga. Nej, nej. Vi tar någon stig här. Men hör du motorljudet? Det går ju knappast att förmedla genom den här mikrofonen. Men det är nice motorljud i alla fall. Den här ska bort. Första vi gör till. Ja, vi ska ju tvätta den. Men den kommer inte bli snygg av det om man säger så. Här har vi ett organiskt flackskydd. Helt miljövänligt. Ja, men det som är nice, jag har ju faktiskt haft uppe den här på lyften och kollat under. Och den är ju underrättsbehandlad sedan begynnelsen typ. Vilket gör att den ser ju riktigt bra ut under. Och det är ju det är en väldigt stor fördel. Så det är ju trösklar, skärmkanter, sen byter vi nog. Framdörren såg fräsch ut. Och här är också ganska bra. Eller det är bra rättare sagt. Ja, vi får se. Det återstår att se. Här ser det också rätt rötet ut. Helt customiserad inredning. Feta hjul, ny lack, taktält. Reservhjulet bak. En steg upp kanske. Ja, typ så. Den är nice. Den är riktigt skuttig men den är riktigt fin. Här har vi lite riktigt jobb att göra. Här var det inte så snyggt. Här kan man se, man ser liksom spår. Det börjar på att bli lite rost här. Börjar på att bli lite, Ja. Ja, men det är så fint för det finns ju typ i Saudiarabien eller någonting. Eller Australien där det är varmt och inte så jätteblött. Så typ smälter ju bilarna men plåten är fräsch på den i alla fall. Jag tror att jag såg
Jag tror att det är ungefär 5-6 tusen per panel eller dörr då liksom man får betala. Men det är ju, ingenting är ju för mycket för den här bilen om man säger så. Utan den här är ju, det är värt varenda öra. Det här är bara att lägga i lite klarlack så kommer det här vara som nytt igen. Den här bilen har ju varit typ beige en gång i tiden. Vi kommer inte hålla oss, jag tror ändå på grön eller brun. Här har vi också lite lacksläpp. Där kan man se här, när det kommer såna här flarn, då vet man att då håller klarlacken på att släppa. Då kan ni hålla ögonen uppe för när ni ska kolla på en bil begagnad. Det ser ut så här, då är det någonting som är lurigt. Ja, jag är beredd att köra här med. Ja, vi kör. Wouldn't be wildfire with a lightless Ja. Ja, den är inte bra. Det här, jag vet inte hur det här hände. Men jag ber om ursäkt till den som sköter gräsmattan här. Jag tänkte inte på dragkroken, den är ganska låg. Men det är det som är lurigt med den här också. Om du kollar fram så har du ju nästan inget. Du har ju ett jäkla överhäng bak. Så när du ska upp för saker så blir det ju lite svårkört. Men nice, nu är den här. Ja. Så vi lägger tillbaka där också. Nu står ju kärran här och jag vill ju bara pilla överallt. Jag vill tvätta överallt och putsa, polera. Jag måste bara polera en bit bara för att stilla mitt sug. Men faktum är ju det att det här är ett stort projekt och det behöver nog säljas några bilar och som jag alltid säger att det ska göra. Men nu behövs det ju faktiskt om vi ska ha råd att fixa det här. Sen är det ju liksom faktiskt planera upp någon form av tillvägagångssätt, en gameplan. Vart ska vi börja och som sagt polera den här bilen, det hjälper inte så mycket. Utan det är ju plåt som är första liksom grejen, det är att få tag på den plåt vi behöver. Och sen så ja, men kolla så allting funkar, få igenom besiktningen kanske är prio nummer 1. Men det är det jag menar, att vi tar hit Jocke, för han typ göra en bedömning på vad av plåten som går att spara och vad som inte går att spara. Jag tror jag måste polera lite grann. Men bortsett från det så får vi sätta oss ner eller gå igenom liksom vad som ska göras. Ja, men nu vill vi ju även inte bara fixa bilar utan vi vill sälja bilvårdsprodukter. Så vi gör en 50-50. Så. Ja, men nu kör vi Heavy Cut Heavy Wool som vanligt. V15 V2. Ni ser ju här, det är väldigt, väldigt repigt. Det är liksom, jag vet inte vad det är. Det är någon presenning kanske som stått och skavt gissar jag. Men vi kör en supersnabbis här då bara. Sådär! Stor skillnad blir det av lite heavy cut. Här ser man ju också en viss tendens till skillnad. Lyster tycker jag. Ser du ny ut? Alltså det skulle ju också vara ett alternativ. Det vore ju typ att göra en riktig ful puts på den. Att man faktiskt gör det här. Nu fick jag feeling. Men att vi kör av hela bilen så att den får den här finishen. Sen tar man typ, bryter lite färg och bara blåser över. Sätter på, så kan man börja liksom modda och sen så tar man lacken sist när man har byggt bilen som man vill ha den. Det är ju ett alternativ för det, ja. Ja, det har varit nice. Vill man inte sluta. Ja men det är i alla fall, det känns bra det här. Och vi konstaterade det de sista 3 minuterna att vi gör en rekond på den här nu. Sen så ska vi ju liksom, då slipper den stå och skämmas i lokalen medans vi scoutar prylar och sånt. För det behövs, som jag sa, jag tror dörrarna kostar mellan 5-6 tusen spänn styck. Det behövs 4-5-6 dörrar eventuellt. Sen så är det nya fälgar. Motorn skulle man kanske eventuellt vilja byta ut. Och det är ju säkert 150 000 där. Eller swap skulle jag gissa på. Hamnar. Interiören har ju definitivt sett bättre dagar. Där skulle man också vilja göra någon sån här custom deluxe shit. Och det är ju också helt fruktansvärt dyrt. Rock sliders.
såna här bågar som sitter här. Vi får klippa in en sån här Corsetti Cruisers bil så får man se. Takbrygga, taktält, stege. Bara stötfångarna vill man ju byta ut och bara de kostar ju kanske typ 10-15 000 spänn styck. Så jag tror att vi snackar om 300 000. Och då tänkte jag så här, tjena, det kommer jag 100 får det kosta. Och sen så sa Martin att det kan ju, nej, 100 tror inte jag heller. Men 300 borde räcka i alla fall. Och sen så sa Martin att han inte kan berätta hur mycket pengar han lagt på sin Supra. Och då kändes det lite nästa episod, då tror jag nog att vi gör en riktig NASA-rekon på den här. Den kommer se typ asnice ut. Det i sig är ju en artform någonstans. Vi säger att vi lägger en dag på rekondaren. Och då kommer den se på håll riktigt bra ut. Det som är också lite försvarbart med den här bilen, det är att om ni tittar på Corsetti Cruisers, de kostar miljoners, de bilarna. Men då är de ju liksom nedplockade i kromosomer och sen ihopbyggda på skitsnyggt custom-wise sätt. Men tittar ni på blocket och på en Land Cruiser, oavsett egentligen modell, då är de också skitdyra. Det ligger ut en sån här nu, typ i det här skicket fast de har rollat den. Det är nya bromsar, den är servad och så vidare för 269. Vilket, jag vet inte om jag skulle inte betala det. Som sagt, ett försvarstal. Jag vill typ sätta igång och polera den här nu. Men kolla på det här. Det kommer bli skitnice. Och följ oss på sociala medier, YouTube. Klicka i prenumerera, avisera så att ni får nya videos. Jättemånga som har kollat nu på slutet på Volvo-bilarna. Den här kanske är lite mer nischad, men jag tror att förvandlingen kommer bli lite coolare på den här. Så ha det bra.